I början av 1800-talet ansåg man att den gamla kyrkan i Hjälmseryd hade tjänat ut. Denna kyrka låg i norra delen av socknen där det då bodde flest människor. Men när det var dags att bygga en ny kyrka ansåg många i den södra delen av socknen att det varit för lång väg till kyrkan och att en ny kyrka istället borde byggas mer centralt. För somliga sockenbor var alltså detta en stor fördel, men inte för prästen som tidigare bara haft några steg till kyrkan. Nu blev det 8 kilometer med vagn eller släde till kyrkan. Den nya kyrkan i Hjälmseryd uppfördes 1853 efter ritningar av arkitekten vid överintendensarbetet Albert Törnqvist som gav tornet dess karakteristiska avslutning med lanternin med kort spira omgiven av fyra hörnspiror istället för den för tiden vanliga lanternin utan spira som föreslagits i en tidigare ritning av Carl Ståhl. 1878 fick kyrkan ett tornur tillverkat av Anders Pettersson i Sjärsult. Han levererade även tornur till kyrkorna i Vetlanda och Motala. När kyrkan skulle invigas 1857 skedde det utan biskopen Kristoffer Isaac Julins närvaro, då han fått förhinder. Istället förrättades invigningen av kontraktsprosten Jonas Sandell som var far till psalmförfattarinnan Lina Sandell. Den gamla medeltida kyrkan fick förfalla och blev ruin, men genom initiativ av bland annat kyrkoherde Karl Niklasson genomfördes så småningom en genomgripande restaurering och Hjälmseryds gamla kyrka kunde återinvigas 1934. Utvändigt är Hjälmseryds nya kyrka så gott som oförändrad, även om den genomgått en restaurering bland annat 1914 och i mitten av 1900-talet. Invändigt har bland annat kolapsiden fått ny utformning. Vid den senare renoveringen målades bänktdörren av konstnären Torsten Hjelm från Södertälje som främst gjorde utsmyckningar till kyrkor i Småland. Han lät prästgårdsbarnen och andra sockenbor samla in blommor, vilda såväl som odlade och med dem i sin hand dekorerade han dörrarna. Han skapade även de båda gipsreliefer som finns över sakristidörrarna. Torsten Jelm tillverkade också en numera nedtagen altartavla i form av en så kallad triptyk. Kyrkan hade redan 1927 fått medel till en altartavla i donation av en byggmästare från New York som var bördig från trakten. Kantor Erik Atzor fick i uppdrag att skaffa ett lämpligt konstverk och uppdraget gick till doktor Sigurd Linder från Uppsala som lät göra en kopia av Bengt Nordenbergs haltatavla Jesus välsignar barnen som hänger i Björkö kyrka. Denna tavla hängde en tid i kyrkan men blev senare omhändertagen av Astos släktingar. Donationssumman användes istället senare till att bekosta de lampetter som finns på norra och södra väggarna i kyrkan. I altarnischen finns ursprungliga glasmålningar gjorda efter skisser upprättade av konstnär Uno Angelstein. Det är en typ av glasmålningar som idag är ovanlig i kyrkomiljö. En dopfunt i röd granit skänktes av stenhuggerifirman Aldén i Hjälmseryd och kom på plats 1950. Den åttakantiga predikstolen med ljudtak är ritad 1845 av kyrkans arkitekt Törnqvist. Orgen är tillverkad 1958 i Hilleröd, Danmark och ersatte då en orgel från 1870 som var byggd av Carl August Johansson i Broaryd. Orgelfasaden är från 1879 ritad av Albert Törnqvist.